från Teneriffa, España. Och välkommen till en ny video. Vi har kommit fram till Teneriffa och vi var här, vi kom i förrgår och sen igår så hade vi ganska dåligt väder under hela förmiddagen. Vid 13 sprack det upp. Och det stod liksom att det skulle vara bra väder hela dagen, så vi tänkte typ att så här, då kommer det kanske vara så här hela veckan, att det är liksom halvkackigt på morgonen. Det är ganska svalt i luften också. Det är, hur många grader är det, baby? 14-15 grader. Och det är typ 12 grader och sol hemma. Men det är liksom det känns så varmt i solen. Det här är vår trevliga vi. Alltså ni vet ju att jag var lite orolig över hur vädret skulle bli. Jag började lägga undan kameran för det kom människor. Jag var ju osäker på om det skulle bli dåligt väder med tanke på att det stod att det skulle vara så kallt. Det stod att det skulle vara 15 grader och det är liksom 12 grader och sol hemma. Så vi bara, vad fan gör vi på en sol- och badsemester när det är 15 grader? När vi kom fram var det liksom ganska kyligt och hela kvällen var det kyligt, och sen igår så var det kyligt och svalt fram till 13 och det var liksom skitmolnigt också. Men sen vid 13 sprack det upp och från 13 och framåt så var det så soligt att det kändes alltså seriöst som 25 grader. Jag vet inte hur varmt det var, det måste ha varit i alla fall 20. Men det var så skönt. Så att nu när vi vaknade i morse trodde vi det skulle vara samma som igår, att det liksom är molnigt på förmiddagen. Så då var vi så här, men då kan vi passa på att träna och allt sånt där. Ja, men när vi vaknade idag så var det ju strålande. Alltså solen går ju upp lite senare och den går liksom upp på andra sidan ön, så det såg ut som var molnigt. Sen när vi kom till frukosten vi bara, oh my god, det är liksom sol och ingen moln. Eller okej, det är lite moln. Men nej, vi är så glada. Jag tänkte gå på promenad nu. För klockan är ändå bara 8:46 och Jonas tänkte gå till gymmet. Och sen ska vi lägga oss och sola och bada hela dagen. Vi har ätit frukost som ni såg och Jonas hjälpte mig att få ett samarbete, det här otroliga rosa sättet. Och nu skulle Jonas gymmet och jag skulle promenera, men det var helt fullt i gymmet. Så att Jonas följer med mig på min promenad. Alltså min största dröm. Har ni som har partners, vill de liksom, gillar de att gå promenader? Because mine don't. Alltså han hatar att gå promenader. Så att jag får sällan med mig honom. Men nu är jag väldigt lycklig för att han ska med, alla ska med. Det här hotellet är nog det största jag har bott på. Har du, alltså det här måste ju vara det största hotellet vi har bott på. Ja. Jag försöker tänka om man bott på någon så här skitstor typ Hilton. Alltså för det här är helt, det sjuka är att så här, det är ju, finns otroligt många rum. Men det känns så lugnt. Alltså ni vet när man är på sån riktig chartersemester, vilket vi är på nu, då måste man verkligen gå upp tidigt på morgonen och packa stolar. Här är det så här, alltså nu glömde vi lägga ut stolar innan frukosten. Så vi gick ner nu, du såg vart jag hittade. Det vill inte bli lika bra som igår. Men de funkar ju verkligen. Alltså det finns stolar överallt, kolla. Och det sjuka är att det är liksom, det är jättemycket barn och jättemycket typ pensionärer. Men det känns så lugnt. Så vi har liksom hittat en spot som vi låg på igår och som vi tänkte ligga på idag. Där det är jättelugnt, det är liksom inga barn. Vi vill ju passa på nu innan det här blir en av våra sista semestrar utan barn. Då vill man ju passa på att ha lite lugn och ro och adults häng liksom. Nej, men kan hittills rekommendera hotellet. Det enda var väl egentligen igår på Frullen så hamnade vi mitt i ruschen, så man fick liksom stå i köa för att komma in på frukosten. Och det kändes lite det kändes så här, nu är vi på chartersemester. Och sen är ju restaurangerna så jävla överprisade. 2 stycken lunchrestauranger som vi äter på hotellområdet som är, alltså det är så dyrt och man får jättesmå portioner. Alltså nej, sen är det helt okej. Alltså framförallt mexaren var ändå god mat, men det är liksom inte värt priset. Och sen när vi gått in till stan på kvällarna, då har det liksom varit ändå, alltså igår kväll var det jättegott. Den restaurangen hade fått 4,7 eller vad var det? Ja. Och restaurangerna på hotellet har fått 3,3. Så man var inte konstigt att, nej 3,9. Nej, 3,3. Ja, inte konstigt att alltså det verkar ju vara andra som också tycker att det är förmodligen överprisat och sånt där. Men det blir nog att gå in till stan och käka lunch då med andra ord. Men det jag skulle komma fram till var att jag kan rekommendera hotellet ändå. Om man typ går ut och äter. Vi har inte all inclusive utan vi har bara frukosten inkluderad. Så det heter Gran Melia Palacio de Isora. Så jättefint här på Teneriffa. Jättefint poolområde. Alltså det är hur stort som helst. Så att det finns liksom jättemycket plats för alla. Det känns så lugnt trots att vi frågade om vi kunde byta rum för att
Vi har verkligen utsikt mot en parkering. Så jag skulle kolla bara om det fanns något annat i vår kategori liksom. Men det är helt fullbokat. Så att vi tänkte typ att det skulle kännas crowded. Men det gör det inte. Det är så mysigt. Bytt om för poolen. Och nu blir det några timmar av liksom strålande sol förhoppningsvis. Vet ni vad som är så roligt med det här hotellet? Nu klär vi på oss för att vi ska gå iväg och käka lite lunch. Och eftersom det är väldigt överprisat på de här lunchrestaurangerna. De har 2 stycken lunchrestauranger här. Ena åt vi på första dagen när vi landade. Alltså hade inte så mycket roligt. De hade typ bara paella och någon fiskrätt typ. Och man fick så här lite fisk. Och så man fick rensa för liksom 33 euro typ. Och sen igår åt vi på deras andra restaurang som är mexikan. Så att det går ju typ, alltså det är ju alltid gott med mexikanskt. Men fortfarande så jäkla dyrt. Så att idag tänkte vi gå in till stan istället. Där får man liksom också lite större portioner. Men det som är så roligt med det här hotellet är att när man går förbi framförallt typ så här deras VIP-områden. De verkar ha någon så här VIP-område precis här bredvid oss. Som vi inte riktigt fattar vilka det är som får vara där. Men det alltså luktar Abercrombie & Fitch parfymen. Kommer ni ihåg den? Alltså den här Fierce. Är det någon annan som är typ i min ålder som minns hypen kring den killparfymen? Det var helt sinnessjukt. Alltså det luktar ju jättegott, men det är liksom det ger mig så mycket tonårsminnen. Jag får verkligen riktig nostalgi av den här doften som kommer ibland. Nu går vi in till stan och käkar lite lure. Tillbaka på solstolarna. Det blir lite halvmolnigt, men då drar vi fram korsordet. Och det här är min dröm, för att när Jonas alltså när det är lite för svåra korsord, då får jag hjälpa till. Och det är så mysigt. Jag tycker det är så mysigt att få vara liksom så här panskispar som bara 3 bokstäver bla bla bla. Så bara ja det. Alltså så att man kan hjälpa varandra. Det är det mysigaste jag vet. Så nu ligger vi här och läser korsord tillsammans. Och bara myser. Vi har gjort oss i ordning för kvällen. Jag bär det här otroliga sättet. Och nu ska vi ta oss in. Alltså det är så mysigt. För jag har ju sagt det här på YouTube innan. Men det är så dröm att resa med Jonas. För att han är liksom den som hittar restauranger. Och jag får bara go with the flow. Det är otroligt. När man får ha liksom bara slippa vara den som styr och planerar och har sig. Så att nu har Jonas hittat en restaurang i Los Gigantes som är typ byn som ligger, eller staden eller by? Byn som ligger här lite längre bort, men typ ändå 5 kilometer bort, så att vi ska ta en taxi dit. De andra kvällarna har vi bara strosat in till liksom den här stan som ligger alltså precis bredvid. Men det ska bli så mysigt, så nu blir det italienskt ikväll. By the way, det sjukaste, eller för mig är det sjukt, hände idag. Självaste Molly May, min absoluta liksom girl crush, har skrivit, eller mamma, det är inte henne men det är hennes brand, har skrivit och frågat om jag vill ta emot en Mother's Day gift från deras hemsida. Alltså förlåt, men jag blev så starstruck. Det är så här, jag älskar Molly May så mycket. Och att de vet eller liksom har hittat mitt konto, och så gulligt att de då sett att jag är gravid och vill skicka en Mother's Day gift. Alltså det är så cute. Jonas, vem är min girl crush? Molly May. Ni hör ju. Det är så roligt, för att inför på min möhippa så fick ju också Jonas lite så här frågor som han skulle svara på. Som en rolig så här lek. Så hade han filmat sig själv, och så skulle jag svara på frågorna och skulle Jonas svara på frågorna. Och så skulle vi se om vi hade samma svar. Och då hade vi typ så här: vem är Josses kändis-crush? Och Jonas bara, ja men det är väl Molly May. Och sen när jag hade, liksom, vi har aldrig pratat om det här. Och när jag fick frågan så bara, alltså gud jag vet inte, men Kylie Jenner eller Molly May typ.
Och så var ju svaret Molly May. Jag bara, fy fan vad kul att Jonas också har koll på att jag är besatt av henne. Jag tycker bara hon är så jävla söt och underbar och mysig. Och jag blev så starstruck och är väldigt nöjd över att jag nu då ska få hem ett litet set från Maybe, alltså Molly Mays märke, Goals. Alltså jag är så taggad på carbonara. När carbonara finns på menyn, you best believe att det blir det. Men de hade en ravioli carbonara också, som är liksom fylld med pecorino cream cheese. Gud vad svårt. Jonas kör alltid bolognese, någonting med tomatbaserat. Och jag kör alltid något med creamy. Alltså fy fasen vad gott. Jätterolig musik här på den här restaurangen. Den började en massa italienskt. Ja, det var asmysigt. Nu blev det party. Man bara, det är inte riktigt viben här när vi sitter typ själva. Det är en tjej bakom oss. Det var gott. Ja, det var det. Mums baby. Strålande sol idag också, men jag ser nu att kul att precis när jag ska ta upp och filma och visa hur bra väder det är, så ser jag att det är jättemörka moln där. Men här är det liksom helt, alltså åt det här hållet är det ju strålande sol. Ja, det är så trevligt i alla fall. Det är helt sjukt, det känns inte som, vad är det, 16, 17, 18 grader. Det känns, alltså det är så varmt, jag måste gå och bada nu. Det känns verkligen som 25 grader. Så att ChatGPT hade rätt, för att vi höll på att söka om vädret innan vi åkte. Och de var så här, det känns alltid varmare för att det är en vik och det blåser typ inget där. Ja, väldigt nöjda i alla fall. För att vi trodde ju typ att vi skulle behöva sitta i tjocktröja och jeans varje dag. Och var så här, vad ska vi göra? Ska vi spela spel eller vad gör man typ? Men det här blev ju hur bra som helst. Ville bara checka in lite. Nu har jag suttit och jobbat från telefonen och nu tänkte jag göra lite korsord. Min dröm. Idag har vi valt nya platser också för omväxlingens skull. Så att idag ligger vi på nedvåningen och annars brukar vi alltid ligga där uppe på övervåningen. Men dock så får man ju skönare dynor när man ligger på övervåningen. Så att jag tror att det blir övervåningen imorgon. Men det var nice med lite omväxling. Vi tänkte att vi ville ha lite havsutsikt, att det var trevligt att ligga här nere. Ja, det är väldigt bra vilket som. Vi har det så bra, jag bara njuter så mycket. Nu är vi och strosar runt i lilla byn här bredvid hotellet. Favoritstad i Spanien. Ja. Den är faktiskt väldigt gullig. Alltså, jag gillar ju typ den här byn mer än den vi åkte till igår kväll. För den var skitkonstig att strosa i. Den här är ju lite mer enkel att strosa i. Den förra var liksom på höjd och sen började man gå ner och sen kunde man inte gå runt. Ja. Men vi käkade lite lunch som inte var någon höjdare. Och nu har vi köpt lite glass. Och måste ju givetvis testa sandwich när det finns. Extra largo sandwich. Det ser väldigt spännande ut. Den ser lite blek ut. Sen köpte vi skavsårsplåster till mig också för att jag har ju fått feta skavsår av mina vad heter det? Mina gympaskor för att de är liksom så utnötta. Fan är det här? Kolla Jonas. Varför är den Nej. Den är helt blond. Åh fy fan, äckligt. Den ser jätteäcklig ut. Varför det är det här varför jag har. Han tycker att jag har beslutsångest. Man bara, det här är varför. Nu skulle jag tagit Oreo-glassen bara. Ja, men jag sa ju åt dig att göra det så att det var för tråkigt. Nej, men då sa jag att jag har den hemma. Är det inte tråkigt? Ja, vi får se vad det här smakar. Det står ju verkligen vaniljsmak, alltså goat vanilj på förpackningen. Jag borde ju fattat att det förmodligen är vaniljsmak på den här också. Men jag tänkte ju bara att det var glassen som var vanilj. Jag kommer säga att det var helt okej. Ja. Det smakar verkligen. Den var typ god. Men det känns verkligen som barnsmaker. Approved. Vad heter hotellet nu igen? Gran Meliá Palacio. De Isora. Så jobbigt hotellnamn. Gran Meliá Palacio de Isora. Ni kan inte liksom kutta några ord från det där namnet liksom. Men som jag nämnde tidigare, tycker ändå att vi är nöjda med hotellet.
Det enda är ju, alltså för jag gillar ändå location, att det är nära den här lilla byn där man kan gå iväg och äta. Alltså det är väldigt fint, de har bra service och allt sånt där. Det enda är ju som sagt då att det är väldigt överprisat på restaurangerna. Det är vår enda. Ja. Men annars har jag typ inga klagomål. Det är väldigt fint. Alltså Det är väl, alltså man kan klaga på det. Så är det, alltså det är nästan för stort. här är liksom själva trädgården, om man ska säga. Och här käkade vi frukost i morse. Så mysigt. Så att väldigt nöjda med själva hotellområdet. Det enda som Jonas sa är att det är så sjukt stort. Så att det känns nästan, alltså man gillar ju lite mindre personliga hotell liksom. Men för att vara så stort så känns det fortfarande så, och för att det är fullsatt, så känns det fortfarande så lugnt och så alltså mysigt. Vi hänger ju bara på vår del. Vi går ju inte bort till de andra delarna. Så att det känns som att vi bara är på typ ett litet hotell. För att vi är bara här. Vi går samma rutt varje dag. Så det absolut mysigaste hände också. Jag tror att det var här om dagen, om det var igår eller förrgår. Förrgår. Så låg jag liksom och solade och så bara kände jag typ, det kändes typ mer som en svepning än liksom tarmarna. Men jag tänkte ju typ först att så här, ja, det är magen som rör sig. Men sen när jag tänkte på att så här, den känslan har jag liksom aldrig känt när det är tarmarna som känns. Så då blev jag ju så pirrig och var så här: Jonas, jag tror att det kanske är bebisen som rörde sig. Gud, det är så sjuk känsla. Men sen så har jag liksom legat och verkligen försökt känna efter. Jag har liksom försökt hosta och alltså så här göra så att bebisen ska röra på sig. Så har jag inte känt något mer. Och sen på kvällen så ligger vi i sängen också. Och då känner jag alltså igen. Och det verkligen känns som en rörelse liksom. Så att jag bara shit, vad sjukt. Och då började jag gråta. Det är så sjukt mysigt. Jag önskar verkligen att Jonas också kunde typ uppleva det jag får uppleva. Nu är det fortfarande så här, det är precis så tidigt och jag har ju aldrig känt det innan, så att det är svårt att vara så här, det var exakt det. Men alltså, vad skulle annars ha varit? Så att det känns som att jag har känt de första rörelserna i magen och det gör mig så pirrig och så glad. Och det känns så nice för att jag går ju bara runt som jag säger hela tiden och att det inte känns som att jag är gravid. Så nu känns det så mysigt att så här, de där gångerna kändes det i alla fall som att så här, okej, det är någonting som lever där inne. Och sen nu idag, bara för liksom någon timme sedan, så låg jag liksom på magen så här och låg och gjorde korsord. Och då kände jag verkligen typ som en kick. Alltså det var verkligen ett sån rörelse och inte liksom att den rör sig så. Så jag bara, oh my god, det är liksom en liten krabat där inne. Jag bara längtar tills man känner ännu mer. Men jag blev så blödig, alltså jag började ju verkligen gråta och vara så här. Så jävla mysigt. Och Jonas bara, har ni en liten connection? Jag bara, ja. Det blev dåligt väder så att vi tänkte att vi skulle gå och träna. Men jag höll absolut på att somna i solstolen. Så nu har jag tryckt en liten Oreo-kaka för att få lite snabb energi. Och tänkte försöka gå ut och jogga. Och Jonas gick till gymmet. Ge mig styrka! Jag är så trött. Och sen så vet jag inte ens om jag klarar av att springa i de här skorna i och med att jag har fått skavsår. Men nu satte jag på skavsårsplåster. Så att vi ger ett försök. Och börja gå lite. Och annars så får jag joina Jonas på gymmet. Men det är så jävla tråkigt att styrketräna på gym. Am I right? Alltså, i ny team, pass och liksom konditionsträning och hellre jogga och sånt än att sitta på gymmet och göra så här, alltså såna där grejer. Det är så jävla tråkigt. Jag önskar att jag tyckte det var kul för att jag känner ju att det är bra om jag hade styrketränat för att jag behöver ju bygga muskler. Men det är så tråkigt så att det är liksom no motivation. Då kan jag hellre bygga muskler i de olika pass liksom. Ja, ge mig kraft i alla fall. Det blev absolut ingen jogg, men det blev en liten promenad. Och nu har vi liksom duschat och lagt oss i sängen och ligger och snacksar lite innan middagen.
Restaurangen öppnar inte förrän 7 här. Och vi brukar typ äta vid 18:30 hemma. Enligt vad jag vill. Men Jonas gav det bästa förslaget idag. För att vi båda var så sjukt sega. Vi ska beställa Uber Eats. Kolla på någonting. Kanske matchen, Champions League-matchen om du får till det. Men jag tror inte att det kommer gå. Man kollar på någon mysig PH eller någonting. Och bara äta gottis. Vi hittade att de har Uber Eats här på Kanarieöarna. Helt sjukt. Men så vi får se hur det blir. Extremt taggad i alla fall. Nu njuter vi. De här jättegoda. Nu är vi så taggade. Vi har absolut beställt Uber Eats från ett ställe som hette Keburger. Så de hade kebab och burgare. Och jag orkade inte byta om från morgonrocken, så jag bara satt på mig byxor och en tröja ovanpå liksom. Så ska vi se nu, det är så konstigt för de har liksom inte, det är inte som så här Foodora hemma att man ser vart budet är, utan det står bara att de skulle vara här 19:30 till 19:50. Nej, men vi bad dem, eller vi ringde till dem och frågade hur det gick. Och han kunde ju typ knappt någon engelska. Så det gick ju ändå inte att kommunicera med restaurangen. Han sa bara så här, vill du beställa? Det går inte att göra via telefon. Jag bara, nej, vi har beställt. Han bara, 10 minuter, en kvart. Men han sa dock 10 minutes, 50 minutes. Jag bara, det kommer inte vara 50 minuter. Nej, 15. Alltså jag tror bara... Ja, han var väl bara dålig på engelska. Men nu tänkte vi att vi går och sätter oss i receptionen. För att nu är ju klockan 10. Så hoppas vi att den kommer snart. Men vi bad dem också ringa när de skulle börja åka. Och det har de ju absolut inte gjort. Så att we'll see när vi får vår mat. The delivery is picked up. Bra baby, nu jävlar. Jag beställer också en extra ostsås på sidan. Alltså jag är så taggad på det här. Världens bästa idé. Alltså det här ska bli så mysigt. Och Jonas bara, var ska vi äta? Ska vi äta här eller? Jag bara, jag vet att du skämtar men jag fick panik. Jag bara, givetvis i sängen. Alltså man är ju galen om man gör något annat.